Ikväll är vi på plats på Rigoletto i Stockholm och de här två grabbarna spelar huvudrollen ikväll. Kvällens film är The Nice Guys. Vad tror du om filmen? Vet du, jag har typ superstressat så jag har faktiskt inte läst på den så mycket. Jag är inte så mycket, men det är bra skådespelare så att jag tror att den är jättebra. Den har fått bra betyg. Vad tror du om filmen? Jag tror att den blir skitkul. Har du sett trailern? Nej. Men vad tar du det på då? Bilden. Ja, det är den. Ja, jag tycker det ser jättebra. Han står så här. Ja. Och den andra Russell Crowe står med geväret på axeln. Ja, men jag kan liksom tänka mig hur deras rollfigurer är. Vem vill ni helst ligga med av de här två? Ryan. Det är den andra, vet du? Ryan. Ja, det är Russell Crowe eller Ryan? Ryan. Jag sa ju det blir svåra frågor idag. Vad tror ni om filmen då? Jag tror att den kommer vara väldigt rolig. Jag hoppas på det. Det känns lite så när man kollar på affischen. Ja, du har inte sett trailern? Nej. Nej, spännande. Vi är lite emot trailers kan man väl säga. Ja. Vi har lärt oss från Erik, man ska inte kolla på sånt. Det blir spoilers liksom. Så Erik, bara... Och Erik Linder och alltså våra människor. Jo, ja, men han ska man väl inte lyssna på. Är det en bra referens eller? Ja, han har lärt oss allt vi kan. Precis. Han är väldigt så här filmkunnig och så duktig på det. Så vi hakar på det spåret också. Nu har vi pratat med Timotej-tjejerna. Ja. Och de hävdar att du är liksom filmguru. Och att man inte ska titta på trailern. Varför? Nej, men alltså jag är så känslig för spoilers. Och i trailern så klipper de ihop det bästa från filmen ofta. Så då har man sett det redan. Och det är helt värdelöst. Speciellt på komedier. Alla skämt är förstörda. Aha. Kul. Oj. Ja, men det är faktiskt sant. Alltså kolla, jag på Titanic-trailern. Jag fattar ju att båten kommer sjunka. Just det. Ja, min tes har spruckit nu. Men vad tror ni om den här filmen då? Den är bra tror jag. Den är nice. Den är nice. Vad tror du då? Som bara kan utgå ifrån affischen. Ja, jag är lite ledsen att jag har sett affischen här nu, för nu vet jag ju lite av vad den handlar om. Nu vet du hur den kommer sluta. Ja, det är en spoiler då, den hela den här affischen. Men nej, jag tror att den kommer vara rolig. Och alltså Ryan Gosling är så snygg också. Så det kommer, ja, så det kommer bli kul att se hej. Vem av de här två vill du ligga med? Måste jag välja? Alltså de här två. Ja, de här två. Alltså de här två. Hon är med att ligga med, det blir väl Erik Linder. Ja. Sorry. Ja. Ja, fan. Russell Crowe tar jag nog, tror jag. Russell Crowe, och du? Jag är ju jättestraight då. Det är inga problem. Ville bara ha det sagt då. Vem spelar huvudrollen i ditt liv? Charlie Fengler. Var det en svår fråga? Ja, det var svår. Ja, vem gör det? Det kanske... Cameron Diaz. Bra val. Åh, herregud. Siv Malmqvist. Siv Malmqvist, definitivt. Nej, men jag vet inte. Vad ställd man blev. Jag sa ju det, det är svåra frågor då. Hon är Malin Åkerman, hon är inte så dum. Bra svar. Och sist. Kanske Natalie Portman. Vem spelar dig i huvudrollen? Eller vem har huvudrollen i ditt liv? Om de gör film på Lars Wallin. Oj gud, vem som skulle spela mig? Herregud. Måste det vara någon som är duktig och syr då? Ja. Vem ska spela huvudrollen om dig i ditt liv? Inte Gunilla i alla fall. nej, det var en bra fråga, men inte Gunilla i alla fall.